I sprintbacken. Ner mot stadion. Nu gäller det. Nu har vi spurt om de 15 bonussekunderna och det är Björgen som har greppet om det. Sätter stakningen perfekt. Ja, åttonde raka segern i ett distanslopp är ett faktum nu. Heidi Weng gör ett utmärkt lopp och blir tvåa och Permekoski kapar åt sig 5 bonussekunder också som trea i mål. Östberg 4 blir utan.